välkomna till WC på pannkakan igen. Idag ska vi titta lite grann på artikel 13 här som EU håller på att formulera här. Och vad är det egentligen och varför ska man bry sig om det? Artikel 13 som Europaparlamentet formulerat den får enorma oavsiktliga konsekvenser för alla. Oavsiktliga, det kan man ju fråga om det verkligen är oavsiktligt. Vi kan komma fram till en bättre lösning tillsammans, säger de här på den här sidan. Artikel 13 är en del av en europeisk upphovsrättslagstiftning som syftar till att värna om kreativiteten och hitta effektivare sätt för upphovsrättsinnehavare att skydda sitt innehåll online. Här säger de att vi ställer oss bakom målen med artikel 13, men som den är formulerad av Europaparlamentet kan resultatet bli enorma oavsiktliga konsekvenser som kan förändra det internet vi har idag. Och vi ska titta på den här videon sen. Först ska vi kolla lite andra grejer här, exakt vad det är för någonting. Som vi kan se här, artikel 13 är en del av ett förslag på ny upphovsrättslagstiftning. Det syftet är att värna om kreativiteten, men som vi kommer att se så har det precis motsatt effekt. Så då kan man väl fråga om det verkligen är det syfte egentligen. Visst, de ska få skydda sitt innehåll. Vilken status har artikel 13? De slutgiltiga formuleringarna kan fastställas i slutet av året av EUs medlemsstater och sen har de upp till 2 år på sig att implementera direktivet som en nationell lag. Det skulle alltså innebära att plattformar som YouTube, Facebook, Instagram, Soundcloud, Reddit, Snapchat från och med uppladdningstillfället bär ansvaret för eventuellt upphovsrättsintrång i allt som laddas upp av användare, innehållsskapare och artister. Det innebär i sin tur Det innebär i sin tur att plattformarna, däribland YouTube, skulle tvingas blockera majoriteten av allt som laddas upp från Europa och blockera allt innehåll som laddats upp någon annanstans från att visas i Europa på grund av osäkerheten och komplexiteten kring upphovsrätten. Alltså, ja, vilket trams. Så är inte det här 1984 Orwell, då vet jag inte vad det är för någonting. Det kommer att slå särskilt hårt mot innehållsskapare. Videor som kan blockeras omfattar följande: utbildningsvideor, ett stort antal officiella musikvideor, typ som Despacito och så, det känner vi till, fans coverlåtar, mashups, parodier och mycket annat. Alltså, de vill ta död på kreativiteten som finns i alla människor. Artikel 13 utgör därför ett hot mot hundratusentals jobb, europeiska innehållsskapare, företag, artister och alla deras anställda. Exempel på upphovsrättsskyddat material som kan omfattas i videor är bland annat bilder, konst, programvara, utdrag från böcker, musik, parodier och mycket annat. Alltså i stort sett allting som man vill ladda upp, det är liksom, det ska då bli förbjudet. Så att det här är ju rena rama, jag vet inte vad man ska kalla det för. Men här vill de få bort i stort sett freedom of speech, kreativitet och allt annat som man kan tycka kan vara kul. Vi ska kika lite på den här videon här. Again, to help with your burning questions and theories. This time around Article 13, which not enough creators know about. Let me try to boil it down for you in a few simple questions that you've been asking. All right, first, what is Article 13? It's a part of a proposed copyright legislation in the European Union created with the intent to better protect creativity. It seeks to find effective ways for copyright holders to protect their content online. We at YouTube support Article 13's goals and its aim to help creators and artists succeed. However, the current proposal of Article 13 written by the European Parliament will create large, unintended consequences. It threatens hundreds of thousands of creators, artists, and others employed in the creative economy. So, why should you care?
As currently written by the European Parliament, Article 13 could mean that YouTube is forced to block millions of existing and new videos in the EU. It could drastically limit the content that you can upload to YouTube in Europe. This would be especially hard for creators and artists since many types of videos could be blocked. Those include educational videos, lots of official music videos, fan music covers, and mashups, parodies, and more. So what would happen with Article 13? The proposed version would eliminate our existing notice and takedown system. This would make platforms like YouTube, Facebook, Instagram, SoundCloud, Dailymotion, Reddit, and Snapchat liable at the moment of upload for any copyright infringement in uploads from users, creators, and artists. Platforms including YouTube would be forced to block the majority of uploads given the uncertainty and complexity of copyright ownership. So what does this mean for me as a YouTube creator or artist in the European Union? If you're in any of the 28 member states of the EU, YouTube and other platforms may have no choice but to block your existing videos and prevent you from uploading new ones in the European Union, unless you can prove that you own everything in your videos, including visuals and sounds. All right, so what does this mean for me as a YouTube creator or artist not in the European Union? YouTube and other platforms will likely block your videos, including existing ones, to users in the European Union if there's partial or disputed copyright information. Is Article 13 approved yet? Back on September 12th, the European Parliament voted to move forward with Article 13. However, it's not yet a law. The language is being drafted and revised between representatives from three key groups: the European Commission, the European Parliament, and the European Council. The language could be finalized by the end of the year, and EU member states may have up to 2 years to make the directive into national law. What can I do to help? It's important that policymakers hear and see that real people could be negatively impacted if Article 13 goes into effect, as written by the Parliament. Creators like Phil DeFranco, LaFloyd, and others are already speaking up. Many individuals, companies, and groups are also speaking out. These include Sir Tim Berners-Lee, the guy who invented the World Wide Web, Reddit, Patreon, WordPress, and Medium. It also includes the European Digital Rights Group and the Internet Archive. That's why we need you and your fans to make your voice heard now by making a video about Article 13, by tweeting about it with the hashtag SaveYourInternet, and joining the movement at youtube.com/SaveYourInternet. Please be sure to go to youtube.com/SaveYourInternet for more information. Thanks for your time.